räddning Isaksson. Del Piero! That's a fabulous save. Skott kommer. Isaksson, strålande räddning. What a big save to the tournament. Jag växte upp ganska mycket med alla år emellan. Sen så flyttade jag hem till Djurgården nu. Vilket också var väldigt bra för mig, för då fick jag börja spela. Nicka Berggren! Och en otrolig räddning av Andreas Isaksson. Hörru, vilken fart det blev på matchen. I fika. Titta där till exempel. Det kanske är årets räddning i Allsvenskan. Släppt in minst mål i Allsvenskan, 14 stycken, mycket tack vare U21-landslagsmålvakten Isaksson. Han har varit så pass jämn att många nu vill se honom i A-landslaget. Han är ju ordinarie U21-landslagsmålvakt, så det är klart han är snart det här. Det är väl en tidsfråga. Minns du din första landslagsuttagning, A-landslagsuttagning? Ja, det minns. Konstig känsla liksom. Man kan inte förstå riktigt hur stort det var att spela en kvartsfinal och mer fokusera på sin uppgift. I strafflinjen, ut till Fandermeide mot Mika Nilsson. Skott kommer, Isaksson, strålande räddning. Hollands första målchans, Robert. Säger du, bra skott, bra räddning Isaksson. Snackar redan semifinal. Dags att förstöra festen. Skuggan skrämmer inte bort min ro. Mitt varma, mitt kall. Jag vågar blunda i mitt eget fall. Ingen nåd. Det är alldeles lätt. Bara vida. Se mig runt omkring. Då blir jag blind och känner ingen. Det sista mästerskapet för dig, och sen börjar ju ett VM-kval i september, och då kommer du ju för första gången på 15 år inte vara med i truppen utan se då matcherna och följa det här på sidan av. Ingen overfell.
släpper till De Bruyne. Han skjuter med höger, Isaksson räddar. Han limmar bollen. Det är jättenära. Och skjuter själv, Isaksson räddar. Till en straff och Isaksson gör sig stor och tar den bollen. Det är kanonräddning av Isaksson.